sabihin nyo na lang na mga kabobis ako. Nej, han var så bak i sin mål i en gång. Jag hade dragit så mycket ladd så jag kunde inte prata nackdelter. Jag hade sån ångest. Då ringde jag Johnny, han räddade mig. Så starkt jobbat Johnny, starkt jobbat. En applåd fan, en applåd. Okej, men de här, vi går vidare till Sveriges nästa komiker. Han har lång tid från Norrland. Han är rätt ny som komiker också. Så gärna all er support och kärlek. En varm applåd till Sebastian Eriksson! Hej! Hej! Vad kul att se er. Jag har inte sett er förr, men ni ser roliga ut. Ni, märker ni någon dialekt på mig? Ja. Nej. Lite? Fan. Jag är nog en sån här sociopat slash identitetslös. Jag har försökt som eliminera min identitet och accent så mycket som möjligt. Så jag har den här som inte låter riktigt som att jag är någonstans ifrån. Och sen har jag förmågan att låta som att jag I'm from like the valley. And my best friend's name is Becky. And I don't know, we just love sucking cocks all day. And rapping. Something like sometimes he goes quick, sometimes he rhymes slow, or vice versa. Whip up a slice of nice verse pie, hit it on the first try, villain. The worst guy, spot hot. And sometimes I sound like I'm from Liverpool. Like, I can sound like I've lived in Liverpool for all night. And I don't know why, I've like, been there once like, for a football game. And jag är ingen. Jag har aldrig varit någon. Tack. Kul att det inte var någon. Men det värsta är ju när jag ska prata med en invandrare. Nu menar jag inte så. Inte för att det är kul, men för att jag är ju fel. Så när någon pratar med brytning till mig så börjar jag bryta tillbaka. Är det någon annan som gör så? Det är massa rasister här. Fan vad kul. Fan vad roligt. Jag känner mig alltid så ensam, eller nej, det är om det är norr förresten. Men, nej, och jag vet inte riktigt varför heller, för det är inte som att jag kommer övertygad om att jag liksom är afghan. Jag ser inte fan ut som att jag blir avlad fram, liksom. Avlad fram av någon som läste ondskan och fick en stark känsla av nostalgi. Det är liksom, det enda som är bra med att se ut som jag gör, det är att jag sitter ju säkert liksom med högerrörelserna som sker. Jag vet ju att Hitler hade tyckt att jag var jättesöt. Inte såhär någon übermensch, liksom, jag är 1,72, jag hade inte varit på någon poster. Men han hade nog velat att jag liksom så här böjde mig fram och plockade upp en penna och liksom. Ni är ju väldigt rasistiska, så det blev mindre stelt att ta upp Hitler den här gången. Men det brukar bli ganska stelt när jag tar upp Hitler. Abbe, som jag kallar honom. Och jag tror det är mycket för att jag ser ut som mig själv. Men fast att vi kan släppa liksom stämningen. Jag håller inte med Adolf. Jag bryr mig inte alls om konst eller djur. Julie grejen var väldigt bra. Men jag kom från Norrland. Jag har flyttat till Uppsala faktiskt. Vi släpper det. Och folk frågar mig liksom så här, vad är skillnaden? Så här, hur känns det att bo liksom i storstan? Det låter inte så. Men det är ju som ingen skillnad alls. Liksom. Man gråtrunkar på sin lägenhet och går till Ica när man behöver mer och skåda. Det kan man göra i hela landet. Visst, det finns fler Ica att gå till. Kvadratmeterpriset på mina gråtrunkar har ökat. Men jag gör samma saker. Det finns bara liksom en stor skillnad. Faktiskt, och ni alla har typ gjort det idag.
Det är ganska vidrigt faktiskt. Och det är så här, i Stockholm så klär man upp sig för varandra. Jag vet inte om ni vet om det, men det är jättemärkligt för någon från Norrland som aldrig klär upp sig för någonting, om det inte är så här jätteviktigt som att gifta sig med sin kusin, skjuta en älg. Eller såklart liksom det regionala isbjörnsracet. Det här sista var inte sant. Det finns inget regionalt isbjörnsrace, utan det hålls i sina respektive kommuner. Jag har aldrig, på tal om det, så har jag aldrig frågat ut någon. Men jag tänkte, Stockholm, om jag har chans på er. Nej. Första och sista gången jag gör det. Jag hade ringt med mig och allting liksom, men okej. Okay. Hitler är med så här tredje dejten. Material. Vi syns snart.